Hej, det här är nyheter ifrån VK. En blandning mellan tennis och squash som spelas i en glasbur. Ja, så kan man beskriva den nya sporten padel. På Teg i Umeå öppnar på fredag en helt ny anläggning med 5 banor där man spelar 4 stycken tillsammans. Padel ligger riktigt bra i tiden. Det är en växande sport som har exploderat i Sverige nu de senaste åren. Så det ligger helt rätt i tiden. Padel lämpar sig till alla. Om du är 10, 15 eller om du är 65, man som kvinna. Med bara en vecka kvar till påsk är det dags att börja fundera över hur vädret blir. Är det dags att plocka fram grillen eller ska skidorna få ett sista åk? Bäst solchanser visade sig vara på långfredagen och det finns chans till snöfall i fjällen. Polisen är kraftigt underbemannad, en effekt av reformen som har genomförts. Detta är något som drabbat Umeå hårt. Det finns vissa delar man har missat, säger Lars Wahlberg, polisområdeschef i Västerbotten. Se det längre inslaget med Wahlberg och många fler på vk.se. Vi ses!